Hej och välkomna till det här webbinariet där vi ska prata om avtalsrörelsen i ljuset av en ny ekonomisk verklighet. Coronapandemin gjorde ju att vårens förhandlingar om 3 miljoner svenskars löner sköts upp. Fackförbunden och arbetsgivarna var överens om den senare läggningen. Nu ska avtalsförhandlingarna återupptas samtidigt som mycket av den ekonomiska osäkerheten kvarstår. För ingen vet idag hur smittspridningen kommer att påverkas när Europas ekonomier gradvis börjar öppnas upp. Kommer det att bli en andra smittspridningsvåg i höst? Och hur kommer EU-ländernas ekonomier och statsfinanser i så fall att påverkas? EU ska ju börja verkställa ett massivt ekonomiskt stödpaket. Parallellt ska Brexit-förhandlingarna hanteras. I USA har vi ett presidentval som går av stapeln den 3 november och det kan påverka både den internationella handeln och relationerna med Kina. Det är i det här landskapet av fallande produktion och efterfrågan, stigande arbetslöshet och framförallt stor politisk osäkerhet som avtalsförhandlingarna nu återupptas. Så idag har jag med mig en panel av ledande experter som mot den bakgrunden ska resonera om avtalsförhandlingarna och lönebildningen i Sverige. Hur ser kopplingen ut mellan landets ekonomiska utveckling och lönebildningen? Påverkar svenska löner av den internationella konjunkturen? Vad klarar vår ekonomi av och hur blir det om det blir fel nivå? Men också, hur ser lönebildningen ut i Sverige egentligen? Välkomna säger jag till panelen. Kerstin Hallsten, du är chefekonom på Industriarbetsgivarna. Carl Eckerdal, du är chefekonom på ICAM och Livsmedelsföretagen. Mats Kinnvall, chefekonom Teknikföretagen. Och Anders Borg, tidigare finansminister och nu senior rådgivare på Ruud Pedersen Public Affairs. Arrangörerna av det här samtalet är just Industriarbetsgivarna, ICAM, alltså kemi- och innovations- och kemiindustrierna, Livsmedelsföretagen och Teknikföretagen i samarbete med Ruud Pedersen Public Affairs, där även jag är verksam till vardags. Jag heter Nisha Besara och ska leda det här samtalet. Och ni som är uppkopplade som publik för att titta får väldigt gärna vara delaktiga i det. Ni kan skicka frågor till panelen i chattfunktionen och där kan ni välja om bara jag ska kunna se er fråga eller om alla som är uppkopplade ska kunna se den. Då drar vi igång. Jag tänker att vi börjar med en liten bakgrund till ämnet som vi ska prata om. Avtalsrörelser och parternas löneförhandlingar påverkar ju miljoner svenskar, men egentligen kanske det inte är så många som vet hur processen ser ut, mer än att man i bästa fall har ett årligt lönesamtal med sin närmaste chef. Mats, kan du berätta lite grann om hur lönerna egentligen sätts i Sverige och vad parternas ansvar och olika roller är i den processen? Ja, det kan jag göra. Sedan 1997-98 kan vi säga så har vi det som kallas för industriavtalet. Eller som heter industriavtalet. Som då stipulerar hur lönebildningen ska gå till i Sverige. Och ryggraden i industriavtalet, det är ju då att det är den internationellt konkurrensutsatta sektorns förutsättningar som ska ligga till grund för lönebildningen. Och då, egentligen man kan säga då att avtalen ska resultera i förbättrad internationell konkurrenskraft för industrin, som det sägs. Men vi ska ju veta då att det är stora delar av andra näringar, tjänstenäringar och handel som också är internationellt konkurrensutsatta. Men det är så det är skrivet. Och de här förhandlingarna sker då mellan de fackliga förbunden inom industrin. Alltså det är Unionen, det är IF Metall och det är Sveriges ingenjörer i grund och botten på ena sidan. Och så är det då industrins arbetsgivarorganisationer på den andra sidan. Och då är det till exempel då Teknikföretagen, det är Industriarbetsgivarna, det är ICAM och det är ett antal ytterligare förbund som är involverade i det här. Så det är liksom utgångspunkten. Sen har man då också en statlig myndighet som heter Medlingsinstitutet som ska hantera eventuella skiljaktigheter då om det skulle bli så att man inte kommer överens. Det är grund och botten. Så att det sker förhandlingar på, och sen har vi också ett antal medlare som kallas OPOS. Vi kan kalla dem för medlare, alltså oberoende. Det är alltså personer som är utsedda från de två tidigare förhandlingsmänniskor från arbetsgivare respektive arbetstagarsidan som ska vara med och lösa eventuella konflikter. Så det systemet har vi haft på gång då sedan 1997-98 kan vi säga. Och ofta när man pratar om just industriavtalet så använder man ett ord som att det är normerande. Kan du berätta lite grann för den som inte känner till det begreppet vad det innebär?
Ja, det innebär ju då att det avtal som sluts mellan industrins parter, det kommer att då fungera som ett, som man säger lite slarvigt, som ett märke eller som normerande för resten av arbetsmarknaden. Så är tanken då. Att även andra förbund, det finns något förbund inom industrin som inte deltar i industriavtalet. Och sen finns det då övriga delar av näringslivet, inklusive tjänstesektorn, handel, men också offentliga sektorn då som förväntas, höll jag på att säga, följa märkessättningen, alltså normeringen i lönebildningen. Så på så vis så kommer då industrins förutsättningar, den konkurrensutsatta sektorns förutsättningar att vara normerande för lönebildningen i hela ekonomin. Mm. Och den där förväntan har ju vid vissa tillfällen varit mer stabil och jag ska säga allomfattande än andra år. Hur skulle du säga att läget är just i år? Ja, man kan säga att det finns ju alltid förbund som tycker att deras situation är så pass annorlunda att man tycker att man borde få avvika, det vill säga få mer löneökningar än märket. Jag ska säga, det är inte bara löneökningar, det är också andra typer av villkor som förhandlas i industriavtalet. Den här gången så är det ju en speciell situation på så vis att de vårdanställda då har utsatts för oerhört stora påfrestningar under coronapandemin och trycket från den. Så det betyder att Kommunal då tycker att de anställda inom, de yrkesutbildade inom den sektorn bör få en premium så att säga på märket, det vill säga få mer än övriga. Och då skulle då den offentliga sektorn, den kommunala sektorn bli löneledande. Mm. Vi återkommer lite till just den frågan. Jag tänker att vi först lyfter blicken och pratar lite grann om hur världsekonomin går. Den globala BNP-utvecklingen är ju såklart starkt påverkad av pandemin, och enligt världshandelsorganisationen WTO så föll världshandeln andra kvartalet i år med 18,5%, vilket är det lägsta sedan mätningarna började 2007. Anders, kan du berätta lite grann med den utblick som du har hur de ekonomiska effekterna ser ut i olika delar av världen? Är det här jämnt fördelat eller är det ojämnt fördelat? Man ska väl börja med att konstatera att det är en stor ekonomisk chock för världsekonomin. Global tillväxt går väl ner någonstans mellan 3-4% i år. Och så faller det någonstans runt kanske 6-7% i eurozonen och i Norden kanske någonstans runt 3-4%. Så att det som ligger i Nordeuropa, Nordamerika klarar sig lite bättre, och allt som heter Syd, Sydeuropa, Sydamerika, Sydasien klarar sig väsentligt sämre. Det som hittills har utvecklat sig är väl att konsumtion och arbetsmarknad har faktiskt varit lite bättre än vad vi har trott. Vi är tillbaka i Europa, USA och Kina på ungefär konsumtionsnivån från innan. Och vi har en arbetslöshet som ju framförallt i USA har kommit tillbaka snabbt. Man har ju fått 10 miljoner nya jobb sedan i april, och arbetslösheten är nere på 8,4%. Det som dock har utvecklats mycket sämre, det är produktion, investeringar och handel. Och det här beror på flera faktorer. En är att den stora osäkerheten har gjort att bolag har skurit ner sina investeringsbudgetar. Men det är också så att vi förmodligen har rätt stora ärr på ekonomin också efter krisen. I termer av ökad osäkerhet, ett svagare banksystem, utmanande balansräkningar som där skuldsättningen i företagen var rätt hög före. Och det gör att det finns en stor risk att investeringarna förblir låga under lång tid. Och det här förstärks av att den här krisen sker samtidigt som det sker ett stort teknologiskifte. Alltså tittar man på breda sektorer som till exempel fordonsindustrin, så har vi dels en digitalisering, dels en klimatfråga och dels handelskrig. Tittar vi på bank- och finanssektor så är det ökad regelbörda, låga räntor och för den delen ökad konkurrens. Tittar vi på handeln, ja då har vi e-handeln som nu exploderar samtidigt som klimatfrågan gör att hållbarhetsdimensionen blir större. Så det är lite som vid depressionen, att vi får en kris och ett par stycken stora teknologiskiften samtidigt. Då fick vi elektriciteten respektive förbränningsmotorn och oljeindustrin. Och den här gången är det robotisering, digitalisering som sker samtidigt som och en ökad geopolitisk osäkerhet. Så att riskerna för konkurrenskraften är betydande. Det finns en rätt hög sannolikhet att vi får en låg investeringsnivå och svag produktivitet efter den här krisen. Kanske framförallt inom produktionssidan.
Men hur länge skulle du säga att det då i så fall håller i sig den här fasen? Alltså när kan världsekonomin vara i balans igen, tillbaka på samma nivå som det var före krisen? Ja, vi ska nog räkna med att vi under andra halvåret nu får den här uppåtstudsen där konsumtion och annat kommer tillbaka. Men det betyder inte att de här stora sektorerna som jag nu talade om som har mer strukturella utmaningar kommer tillbaka, utan det blir en tudelning mellan olika sektorer. Och kommer vi ihåg finanskrisen så var ju produktiviteten låg i 5 år efter krisen och investeringsnivån tog väldigt djup skada, framförallt på maskininvesteringssidan. Mm. Så att jag skulle tro att det studsar upp och så kommer vi ha svårt att komma tillbaka till den gamla nivån. Vi kommer tillbaka till 90 eller 95%, men sen blir det trögt därefter, och det är ju det som är den avgörande fasen, och det är ju den vi ska fokusera på när vi talar avtalsrörelse. Hur säkrar vi att vi får tillbaka investeringsviljan och att vår basindustri är konkurrenskraftig också på 5 års sikt? Mm. På tal om finanskrisen bara, innan vi går vidare och pratar om det som du precis nämnde. Alltså för 10 år sedan när den slog till, 12 år sedan när du var finansminister. Finns det några erfarenheter tycker du som vi gjorde då som är relevanta idag? Och finns det några stora skiljelinjer mellan den dåvarande krisen och den som vi genomgår idag? Ja, den största skillnaden är att det inte har utvecklats en finanskris den här gången. Aktiekurserna har inte fallit med 50% och bostadspriserna har inte fallit med 30%. Så att den här långa perioden av stora skadeverkningar från att banker gick i konkurs och att finansmarknaden inte fungerade, den har vi nog undsluppit. Och det är ju därför att vi drog lärdomen att penningpolitiken måste mycket snabbare sätta igång med aktiva åtgärder. Och så har vi ju dessutom fått nästan 5% av BNP i finanspolitiska stimulanser den här gången. Mm. Och givet att räntorna inte verkar påverkas av den höga skuldsättningen så öppnar ju det för att den ekonomiska politiken faktiskt i större utsträckning bidrar till att lösa det kortsiktiga problemet. Det stora oron från min sida, det är ju att det här stora strukturella skiftet i 6-7 stora sektorer där klimat, teknologi och handelskrig sammantaget gör att det blir aldrig riktigt bra på ett tag. Nej. Och på tal om de här stimulanspaketen som du nämnde, alltså finns det en risk att EUs till exempel stora krispaket, men även de olika ländernas nationella paket, kan liksom snedvrida konkurrensen så att vi inte får de här skiftena som du pratar om att vi är mitt i? Alltså Europa har ju ett enormt teknologiunderskott och nu säger man ju att mycket av EU-programmet ska riktas mot det. Men det är ju mer fundamentala förändringar i utbildning, entreprenörsklimat och skattesystem som spelar roll för det. Alltså det tror jag inte man riktigt kommer att åtgärda. Jag är inte så orolig för att det blir en del slöseri inom programmen nu. Jag är mer orolig för att det blir för svag finanspolitik. Och att man upphör med stimulanserna för tidigt. Förra gången backade ju Tyskland redan efter något år. Och det var väl i stort sett bara i Norden där vi fortsatte att stimulera. Så att det vore väldigt bra om man kan ha en expansiv finanspolitik både 21 och 22. Och att man accepterar att skuldnivån blir högre. Sen får vi naturligtvis ta en lång period där vi jobbar ner den. Men jag är mest orolig för att det blir för lite. Mm. Jag tänker att vi pratar lite grann om Sveriges ekonomi, för även för oss så har ju det här året varit omtumlande hittills. Arbetslösheten ökar. I juni hade vi 575 000 som var arbetslösa, vilket motsvarar 9,8% i arbetslöshet. De offentliga finanserna försvagas och precis som du Anders säger så ökar ju statsskulden kraftigt. Börsen och kronan hade ju initialt en nedgång men har ju återhämtat sig något den senaste tiden. Men det pratas ändå om att det kan dröja upp till 2 år innan vi är tillbaka där vi var i början av det här året vad gäller BNP. Carl, vad ser du för positiva tecken på en ekonomisk vändning? Positiva tecken? Ja, alltså man kan ju börja med igen vad vi har gått igenom skulle jag säga. För att om man har sprungit till skogs, om man sprang till skogs den 15 mars och kom tillbaka igår ungefär och fick ögonen på Dagens Industris börssida, då skulle man faktiskt kunna tro att det är business as usual, att vi inte har gått igenom det största tappet i BNP sedan vi började mätningarna i stort sett. Ekonomin är fullständigt tvärnit och skadorna från denna tvärnit får vi leva med lång tid framöver.
Och den svenska ekonomin kan man ju börja med att konstatera tappade i runt 8% i BNP i år, sagt andra kvartalet. Vi stängde ner en fordonsindustri, flyget stod på marken, hela kulturlivet var nedsläckt. Gymnasister fick distansundervisning och så vidare. Och hela den svenska besöksnäringen har i stort sett fallerat under den senaste tiden. Vi har ju, det man kan säga som den svenska regeringen har gjort rätt är att man väldigt snabbt var ute med 9 ändringsbudgetar. Man lyssnade in ganska väl vad näringslivet behövde och sjösatte ganska många olika program. Och framförallt i vårt fall med industrin så har ju permitteringsstöden varit till väldigt stor glädje och har ju då gjort att arbetslösheten ändå inte har stuckit iväg så mycket som den annars skulle ha gjort. Men idag talas det om att det inte blev så illa som förväntat. Och den som väntar på att puttas ner en isvak men faller ner i 10-gradigt vatten kan möjligtvis reagera så. Och det märks också på världens börser. Men det får faktiskt inte skymma sikten för att Sverige har enorma utmaningar framför oss. Och det gäller ju globalt också naturligtvis. Och då vill jag ju naturligtvis nämna då att den redan höga arbetslösheten, vi ska komma ihåg att vi ligger alltså i Europatoppen i stort sett med vår arbetslöshet. Den har blivit ännu högre. De som stod långt ifrån arbetsmarknaden innan krisen, de står nu mil ifrån arbetsmarknaden. Viktiga instegsjobb försvinner då i besöksnäringarna och gör att många nysvenskar och migranter inte får en möjlighet att komma in på arbetsmarknaden. Och det förvärrar den svenska integrationskrisen i sin tur, vilket har tagit sig uttryck i våldsdåd runt om i hela landet, det är till och med oskyldiga att sätta livet till. Den ultralätta penningpolitiken är också ett problem eftersom den skapar klyftor mellan de som har och inte har. De som vill in på bostadsmarknaden nu kommer ännu längre ifrån. Och för ryggraden i det svenska välfärdsbygget, industrin, så har andra kvartalet varit enormt omtumlande. Mm. Vi tappade i stort sett en femtedel av produktionen i årstakt. Och nu kämpar vi oss upp från en betydligt mycket lägre nivå. Så vi måste hela tiden påminna oss om på vilken nivå återhämtningen nu sker ifrån. För det är lätt att förledas av ledande indikatorer och annat att ja, nu är ordningen återställd. Vi ligger över 50, det är inga problem. Men då har man liksom lite grann missat var vi befinner oss. Ja. Jag skulle också vilja summera just med industrin att spännvidden inom det svenska industrierbjudandet är enormt stort. Och det är också så att den här globala lågkonjunkturen har slagit väldigt olika på den svenska industrin. Och det tycker jag sätter fingret på något väldigt viktigt för framtiden. Det är att vi bevarar och utvecklar det svenska industrierbjudandet i takt med liksom den globala utvecklingen generellt. Så att vi har en bredd och gör oss också mer osårbara när nästa kris slår till i Sverige och världen. Tack Carl för den gedigna nulägesbeskrivningen med så härliga liknelser med skogen och isvakar. Kerstin, när skulle du säga att ni förväntar er från er organisation att Sverige kan ha återtagit det här fallet som Carl beskriver och som började tidigare i våras? Vår bedömning är i likhet med Anders som jag uppfattar dig att det kommer ta flera år innan vi är tillbaka till samma produktionsnivå som vi var på innan krisen. Men sen ska man ju komma ihåg att det normala är ju att vi växer. Så dels så tar det flera år innan vi är tillbaka på samma produktionsnivå. Dessutom så kommer det ta ännu längre tid innan vi är tillbaka i ett normalt konjunkturläge. Det normala är ju att man växer över tid. Och det är här vi har då förlorade värden. I och med att vi har sett de här stora värden. Så att vår bedömning, precis som Anders var inne på, det är att det kommer alltså bli en långsam, trög återhämtning. Och att det finns flera argument för det. Och det ena är ju att vi har sett de här stora fallen och värden har försvunnit. Och här kommer förstås dämpa möjligheterna till att investera. Investeringarna kommer också hållas tillbaks utav den här osäkerheten som råder. Vi vet ju fortfarande inte när vi har ordning på det här viruset. När kommer vi ha någon vaccin på plats? Kommer det finnas behandling
på plats. Och så länge det här är oklart så kommer det att påverka hushåll. Och företagen får ju bland annat ökade kostnader och att försöka hantera smittspridning. Sen så Anders är inne på det här med den ekonomiska politiken. Och visst är det ju att penningpolitiken försöker gasa nu. Men vi har inte alls samma möjligheter som 2008. Utan vad penningpolitiken kan göra nu, det är att försöka hålla ner räntorna så att de inte blir högre på grund av riskpremier i relation till situationen innan krisen. Men vi kan ju inte som sist sänka räntorna betydligt. Och så tänker jag finanspolitiken också i Sverige. Visst, vi har mera utrymme än andra länder, men vi har ju också våra långsiktiga utmaningar med demografi som vi hade redan innan krisen. Och sen, både Anders och jag har ju suttit i finansdepartementet då. Och då är ju de här diskussionerna, liksom, vad är det mest effektiva finanspolitiken? Var ska vi satsa pengarna för att få ut så mycket största möjliga effekt? Och det är inte självklart. Fortfarande är ju inte det självklart. Och så finns det ju en viss risk att det kan bli så att man gör mer politiska val vad man vill satsa pengarna än att det är effektivt. Mm. Alltså både Anders och Carl var lite inne på det, att det är ojämnt fördelat. Kan inte ni, Carl, Kerstin och Mats, berätta lite för hur det går för företagen inom era branscher? Är det jämnt fördelat därmed att det är en nedgång för alla, eller är det vissa som till och med går bättre? Vill du börja, Mats? Ja, jag kan börja därför att mina branscher, höll jag på att säga, var ju de som drabbades oerhört hårt under mars-april. Fordonsindustrin, maskinindustrin. Och det beror ju på att de industrigrenarna har ju lagt ut sina leverantörskedjor runt om jordklotet. Och de där klipptes ju av då i princip först i Kina. Där kom de tillbaka ganska snart, men så småningom då i Europa. Och det visar ju bara att EUs inre marknad kollapsade ju under trycket av en kris. Vilket är en fråga i sig som är av stor vikt framöver när man funderar på vad leverantörskedjorna ska ta vägen. Det var det första. Sen kom ju så småningom, fordonsindustrin stod ju helt still då. Bokstavligt talat helt still under flera veckor. Och även andra delar av teknikföretagens medlemsorganisationer. Sen kom ju det igång så småningom och då kom också produktionen igång. Och då kan man ju säga att vi har haft ett produktionslyft nu under maj och juni. Men det är ju i första hand en fråga om att produktion som inte kunde genomföras i mars-april istället skedde i maj-juni. Vi ser nu, tittar vi på julisiffror världen runt, så ser vi tydligt att den här kraftiga som gummisnodseffekten börjar avta. Så att vi ska inte tolka maj-juni som någon slags ny period med väldigt kraftig tillväxt inom tunga industrigrenar och därmed stora investeringar framöver, utan det är mer en studs tillbaks. Jag vill bara lägga till att vi såg en tydlig avmattning redan under 2018 och framförallt 2019 i hela industrikonjunkturen världen över. Så den förra konjunkturen, den toppade ut kring årsskiftet 17-18. Och vi är tillbaka ungefär där vi var då. Men som sagt, som vi har varit inne på, den här krisen ger ju också möjligheter. För då ser man ju plötsligt att nya produkter snabbare kanske kan komma fram och ny teknologi snabbare kan tas fram då under en rationaliseringsperiod som ofta brukar utlösas av den här typen av konjunkturkriser. Men som sagt, tunga svenska verkstadsindustribranscher har ju haft en nära döden upplevelse men har tagit sig upp ur det, och det ska vi vara väldigt glada för. Mm, för att jag vill bara ställa en följdfråga till dig när jag släpper in Kerstin och Carl. För vad är kopplingen mellan den svenska industrin och det svenska välfärdssystemet? Kan du orda lite om det? Ni säger att det är ryggraden i svensk ekonomi. För den som inte exakt kan se kopplingen, kan du berätta lite kort? Ja, det kan jag göra. Alltså, rent allmänt, så jag har ju jobbat inom kommunsektorn tidigare på SKL, SKR som det heter numera. Och man kan säga som en tumregel, 75% av intäkterna till svenska välfärdssystemet kommer från skatteintäkter från arbete inom det privata näringslivet.
Det betyder ju rent allmänt att sysselsättning och inkomster inom näringslivet är ju mjölkkon för vårt välfärdssystem. Det får man inte glömma bort. Och industrin som sagt är ju oerhört viktig. Vi har hög produktivitet i industrin. Och går industrin ner så drabbar det andra delar av näringslivet. Tjänstesektorerna som man ofta tänker sig står fritt från den konkurrensutsatta sektorn är ju intimt sammanbundna med industrin och är också väldigt internationellt konkurrensutsatta. Så att om vi inte är konkurrensmässiga internationellt, det drabbar industrin, det drabbar också tjänstesektorn och därmed också i förlängningen de offentliga finanserna och våra välfärdssystem. Så att allting hänger ihop, det måste man komma ihåg. Mm. Kerstin, hur ser det ut ur industriarbetsgivarnas perspektiv? Är det jämnt fördelat i hur era medlemmar och medlemsföretag har drabbats? Nej, utan i basindustrin är det lite som i näringslivet också i stort, att det är lite skiftande. Det finns delar då som går extremt svagt och så finns det sådana som har till och med en aning tillväxt. Och en som har gått svagt och i stål- och metallindustrin. I juli nu hade ju produktionen minskat med 23%. Och på papperssidan då har vi också en tydlig nedgång. Och det är som Anders var inne på förut, just att det är strukturella skift som har pågått under en längre tid. Och så har det förstärkts under krisen. Så när det gäller grafiskt papper, det handlar ju om att folk inte läser tidningar i pappersform längre utan mera på nätet. Och då har vi en nedgång på typ 30% den exporten. Mm. Och slutligen Carl, hur ser det ut från ditt perspektiv? Du är ju chefekonom både på ICM och Livsmedelsföretagen. Hur har krisen tätt sig där? Ja, det som är gemensamt för en stor del av ICM och också Livsmedelsföretagen är att jag representerar icke-cykliska branscher. Eller man skulle kunna säga, hörs jag? Ja, absolut. Ja. Vad betyder icke-cykliska? Att man inte har ett strängt beroende av hur konjunkturen rör sig. Men däremot är det ju intressant att läkemedelsindustrin drar ju naturligtvis nytta av den enorma högkonjunkturen eller global ohälsa. Så där har det svenska erbjudandet från de svenska läkemedelstillverkarna helt enkelt ligger helt rätt i tiden. Därför kan vi från redan höga, väldigt höga volymer fortsätta växa tvåsiffrigt. Och det är ju liksom glädjeämnet på ICA-sidan. Sen har vi andra delar som är mer beroende av fordonsindustrin och kanske den globala konjunkturen som kemiindustrin, plast- och gummiföretag och så vidare. Och slutligen då livsmedelsindustrin kan man ju tro då äta behöver göra hela tiden. Men det är ju så att det svenska erbjudandet går till stor del ut till dagligvarubutikerna och där har vi haft en stor efterfrågan. Samtidigt har exporten vikt ner ganska tydligt och en viktig kund är ju också besöksnäringen i Sverige och där har vi ju i stort sett förlorat mycket stor del av efterfrågan. Så summa kardemumma har inte den här perioden senast nu för livsmedelsindustrin inneburit guld och gröna skogar, utan vi har rört oss sidledes kan man väl säga i bästa fall, tappat svart. Ja, det var en kort summering av de industrierna. Det är en del i publiken som inte hör mig ordentligt, så att jag testar att lyfta upp min mikrofon så här och ser om det blir bättre. Alltså, nu har vi pratat om det allvarliga ekonomiska läget, men jag tänker att det kanske också i det här finns en risk att det som långsiktigt kan styra vårt lands ekonomiska utveckling och vår konkurrenskraft hamnar i skymundan av alla akuta krisåtgärder. Håller ni med om att politiken idag riskerar att uppmärksamma de här omedelbara behoven och att det som bygger oss på sikt, alltså utbildning, infrastruktur, handel, investeringsklimat och så vidare, att det hamnar i skymundan? Ni nickar allihop då. Jag tycker att det var en väldigt självklar fråga. Men ni kanske då kan svara på så här, vilka långsiktiga reformer som gör oss mer konkurrenskraftiga tycker ni att Sverige behöver idag främst? Vem vill börja? Mats. Jag kan börja. Jag är inte riktigt enig med den här beskrivningen. Jag skulle säga att vi hade nog behövt lite mer av riktigt snabba puckar och konjunkturstimulanser redan i våras. Det var väldigt mycket tal om återstartsagendor med ganska långa perspektiv och så.
som jag kanske inte riktigt tyckte var ändamålsenligt då. Jag tror vi skulle ha behövt lite mer av, vad vet jag, allt från barnbidragshöjningar till mer omedelbara stöd till kommuner och landsting och kanske lite andra saker i det riktigt akuta skedet. Nu kanske de behoven är lite mindre än tidigare. Men på sikt så är det klart att det finns ju några nyckelfaktorer för konkurrenskraften. Det är ju, nummer ett är ju fortfarande att man måste ha ett kostnadsläge som utvecklar sig i en takt som tillåter svensk industri att vara konkurrenskraftig och att företaget vill vara i Sverige även framöver. Nu säger jag att det har jag återgång här, jag vet inte riktigt, men det kanske är så. Men det kan vi aldrig missa. Att Sverige har ju sina nackdelar, vi ligger långt från marknaderna och det är kostnader förknippade med att svenska varor utomlands. Men sen är det ju rent allmänt kompetensförsörjning, skatte- och regelverk som är konkurrenskraftiga och där vi inte ska lägga på oss egna restriktioner och skatter som gör att som är diskriminerande jämfört med konkurrentländerna. Det gäller inom miljöområdet, det gäller inom alla möjliga områden. Så att det är liksom på det generella planet. Mm. Men håller ni andra med om det här att det snarare behövs det mer stimulansåtgärder i den här akuta krisen? Vad säger ni? Jag kan väl börja. Jag tycker nog det regeringen har gjort hittills är hyggligt väl avvägt. Jag tycker man kom ut på banan fort och nu gör man ju en budget på vad det nu blir, ungefär 2% av BNP där kommunpengar och infrastruktur och annat säkert kommer få sitt också en del till hushållen. Det som bekymrar mig är egentligen det som låg mer i din fråga. Det är ju om man har hanterat den akuta krisen och nu stöttar efterfrågan så väcker ju det frågan, vad är framtidssatsningarna, och det är ju utbildning, forskning, infrastruktur och inte minst förbättringar av företagsskatteklimatet. Därför att Europa håller ju på väg att nu förvandlas till en användare av teknologi. Alltså vi var bäst på dieselmotorn, men nästan allting som handlar om cloud eller AI är helt dominerat av USA. Det finns i praktiken inte några, det finns europeiska bolag som Zalando som tillämpar teknologi. Men i realiteten så står ju idag USA för nästan all ny utveckling, och det är ju ett chockerande perspektiv för Europa som ändå har varit med och lett den teknologiska utvecklingen i snart 200 år. Så att en radikal förbättring av entreprenörsklimatet vore ju det logiska, och en radikal höjning framförallt på spetsutbildningssidan. Alltså, oavsett om vi tar cloud eller AI eller 5G så är det ju framförallt ingenjörer vi behöver i mycket stor skala. Och det är klart att det är bra med arbetsmarknadspolitik och stimulanser till hushållen, men framtidsfrågan är ingenjörerna och det är entreprenörsklimatet. Mm. Carl, vad säger du? Nej, jag håller helt med. Alltså, jag vet inte, det är lite under radarn flög väl den här förfärliga nyheten för några veckor sedan kring kvaliteten bland svenska studenter. Det svenska högskollärare bedömer att mindre än hälften av svenska studenter idag kan ta till sig en komplicerad svensk text. Och detta på högskolenivå alltså. Så att vi har en enorm hemläxa att göra med framtida generationer. De kommer ut ur skolväsendet med en fullgod utbildning och förmåga att ta till sig tal både i skrift men också mer när det handlar om matematik och den andra typen av färdigheter som är helt nödvändiga för morgondagens ingenjörer och så vidare. Och där jag tror det måste rikta strålkastar just på framöver, det är utbildningskvaliteten och hur vi ska komma runt de svårigheter vi har där. Mm. Kerstin, tror du att det går att koppla ihop de här nödvändiga långsiktiga reformerna som vi har pratat om här med de krisåtgärder som nu tas fram, så att vi ändå kan få liksom långsiktig skjuts av de kortsiktiga åtgärderna? Ja, men om jag bara först backar lite så tänker jag att man måste ju komma ihåg det här att våra arbetskraftskostnader i Sverige är bland de högsta i världen. Och ur det perspektivet så blir den här nedväxlingen som vi hade i produktiviteten efter finanskrisen och risk för en nedväxling igen i produktiviteten kopplat till svag investeringsvilja och kanske den här man regionalisering minskar lite den här globaliseringstrenden, så är det ett jättestort problem. Och då kan man ju ändå hoppas att, för jag tycker ändå när man pratar om de här krisåtgärderna så blir det att de går ihop lite där kort och långsiktiga.
Det blir ett visst eko här, eller är det bara jag som hör det? Ja, men det är en del i publiken som också upplever ett eko. Ja. Jag vet inte exakt vad det beror på, men det kan ju bero på rummen som var och en av er sitter i och, ja. Okay. Och de uppkopplingar ni har. Jag får en men budskapet är ändå att det är jätteviktigt då med den här produktivitetstillväxten och att man inte får de här satsningarna från regeringar att de blir mer liksom politiska än effektivitetssatsningar. Och så tycker jag det som du tog upp för den här stöden, att det finns en risk ändå, så det finns en oro som jag upplever det för att de ska kunna snedvrida konkurrensen. Så det är väldigt utmaningar. Det här med det här som du säger om politiska satsningar, vad är egentligen en politisk satsning kontra någonting annat som ni skulle vilja se? Om vi bara definierar det. Är det inte allt en politisk satsning som regeringen lägger fram? Nej, men alltså en politisk profil, något specifikt område. Jag är absolut för grön återstart. Men där kan ju finnas inriktning mot till exempel ta skogsindustrin. Dess förmåga att växa stoppas ju delvis av biologisk tankar kring biologisk mångfald och att man ska sätta av skog och sånt. Så att då kan det bli att man gör sådana satsningar som snarast hämmar tillväxten. Mm. Vi har fått en publikfråga om det här som ni pratar om, väldigt många av er, om vikten av att satsa på utbildning. Frågan lyder, har läst att målet är att 50% ska gå på högskola. Hur ser ni på det kopplat till kostnaden för det och kvaliteten? Det är faktiskt en väldigt relevant fråga. Anders, vad säger du? För du pratar väldigt mycket om att vi behöver fler ingenjörer. Ja, alltså, Sverige har ju drabbats hårdare än många andra länder av stigande arbetslöshet. Karl var inne på det. Vi har ett integrationsproblem som är rätt påtagligt och ungdomsarbetslösheten har exploderat uppåt. Då är det ju mer att man behöver utbilda folk så att de klarar att ha en gymnasieexamen och gärna en yrkesutbildning. Men om jag tar mitt teknologiska globala perspektiv, då är det ju egentligen så att vi... Alltså AI-ingenjörer behöver ha en högre matematisk utbildning, gärna disputerat eller MBA inom någon ingenjörsdel eller i ren matematik. Där har ju vi extremt få i Sverige. Alltså lägger man ihop de fyra stora universiteten och tittar på antalet som forskare studerar i matematik, då talar vi om några hundra personer. Och det här är människor som behövs i praktiskt taget alla företag framåt. Mm. Så att vi har en enorm brist på vår spetsutbildning. Och inte minst hur kommer det sig att det är så? Varför har vi så få matematiker när det nu är det som arbetsmarknaden behöver? Därför att den här omsvängningen med explosion av data, nya cloud-teknologier, den är bara 3-4 år gammal och vi har inte hängt med om att anpassa våra utbildningssystem. Och tyvärr är det väl så att den här teknologin då idag är nästan till helt amerikansk och de har en global arbetsmarknad där de suger upp. Ja, vi utbildade ju 6-7 stycken AI-specialister på KTH, de blev ju alla anställda av Google. Så att, alltså, ska vi få behålla de få vi utbildar så måste vi måste bredda basen dramatiskt. Mm. Är det någon av er andra som vill komma in i den här? Mats, du nickar. Ja, alltså det hur många, att vi ska ha ett visst mål för hur stor andel som ska gå på universitet och högskolor, det låter lite gammalmodigt. Det beror ju på vad de läser och vad de pluggar. Så jag tror inte vi ska sätta upp den typen av mål. Vi måste fundera på lite mer vilka yrkesgrupper kommer att efterfrågas framöver och kanske ha lite mer statlig styrning kring de här frågorna. Var ska det finnas utbildningsplatser? Och då måste man ha ett lite bredare perspektiv. Sen är det också så här, tycker jag. Den allra största merparten av de som kommer att jobba inom våra industriföretag imorgon, de jobbar där redan idag. Så det är inte bara, nya kompetenser. Vi måste hela tiden se till att vi kompetensutvecklar den stora stocken av människor som redan jobbar där. Och gör vi inte det, de flesta företag som jag träffar, många efterlyser ingenjörer, men många efterlyser också yrkesarbetare som är kunniga inom sina jobb och sina företag. Och de jobbar för det mesta redan där och de behöver kunna hänga med i utvecklingen. Mm, viktigt perspektiv. Karl, jag
tror att du ville komma in här. Nej, jag tänkte bara understryka betydelsen av att Sverige anses vara ett attraktivt land att bege sig till för topptalanger internationellt. Det är en gammal dänga som jag brukar föra fram. Och då handlar det om att Sverige upplevs som ett rätt tryggt land att bo och leva i med familj och barn, och att man hitta bra bostad enkelt i storstadsområden och så vidare. Och så att våra stora företag och andra arbetsgivare för den delen har möjlighet att fiska upp talanger över hela världen och att dörrarna står öppna. Men idag väljer man nog till stor del bort Sverige av förklarliga skäl. Då tänker jag att vi ska prata om vilka löneökningar som ekonomin tål. För nu har vi ju en fond här med den internationella ekonomin och det ekonomiska läget i Sverige. Och som ni har sagt så har vi sannolikt flera års återhämtning framför oss, förutsatt såklart att inga nya bakslag kommer. Så i det här läget som vi befinner oss, vad är det som avgör vilken löneutveckling ekonomin och företagen klarar av? Anders, vad skulle du säga? Ja, det är produktivitetstillväxten som definierar vad vi har råd att ta ut. Och jag tror ju mycket på den här modellen med, som vi satte i slutet av 90-talet med industriavtal och ett märke. Det vi har idag kring vård och omsorg är ju egentligen inte ett lönebildningsproblem utan mycket mer ett kompetensproblematik. Det vore väldigt konstigt att slänga ut industriavtalet för att vi har för låga löner i vård och omsorg. Då är det ju mycket bättre att man definierar tydligare kompetenskrav inom inte minst äldreomsorgen. Jag har en av mina andra roller, jobbar jag med ett företag som driver en stor verksamhet i Tyskland på äldreomsorgssidan. Och det vill jag säga att en av de stora skillnaderna är där är ju att man har betydligt högre löner och betydligt bättre utbildad personal. Så det som där skulle behöva göras, och det har vi väl brustit i, det är ju att arbetsgivare, offentliga kommuner och landsting tillsammans med fack och andra parter utvecklar ett kompetenslyft som gör att vi löser deras problem, inte genom att slå sönder märket utan att helt enkelt ha en löneglidning där de gynnas. Men om jag ska testa er lite på den här frågan, så alltså är industrin fortfarande idag ett rimligt och relevant märke för den övriga lönerörelser? För jag menar, om vi tar besöksnäringen så har ju de drabbats väldigt, väldigt hårt av corona och det som vi också pratar om offentlig sektor. Så den som vill vara lite djävulens advokat, så varför är det så viktigt med det här märket? Jag tycker att de argument som fanns 1997-98, de finns kvar i grund och botten. För att har vi inte en konkurrenskraftig industri, jag skulle vilja kalla det för en konkurrenskraftig internationellt konkurrensutsatt sektor. För det är inte bara industrin, det är stora delar av tjänstenäringarna och stora delar av handeln är också internationellt konkurrensutsatta direkt. Eller därför att de är underleverantörer till industrin. Så att det är inte så som någon sa för några år sedan att industrin i grund och botten är borta. Utan tvärtom, det är fortfarande så att det är ryggraden. Och skulle man släppa loss hemmasektorerna att sätta löner, då riskerar man att hamna i det som vi kom bort från en gång i världen. Nämligen att ska man då följa efter inom industrin och bli utkonkurrerad? Eller ska vi låta så att säga, skattetrycket gå upp därför att vi måste finansiera höga löneökningar i den offentliga sektorn? Jag tror inget av de alternativen är attraktivt. Kerstin, du ville komma in här. Jo, jag tänker din första fråga det här lite med vilka löneökningar tål vi? Och då är det självklart som vi har varit inne på det här med konkurrenskraft. Sen har vi väl snart i 45 minuter här pratat om att vi befinner oss i en synnerligen djup lågkonjunktur och att det kommer ta flera år innan vi är tillbaka på samma produktionsnivå och ännu längre tid att nå tillbaka till normalt konjunkturläge. Och då är det klart att när man pratar om själva utrymme när man har en krympande kaka. Alltså det vanliga är ju att vi har en växande kaka och så funderar vi på den här tillväxten, ökningen i produktiviteten. Hur ska vi fördela den? Här har vi en krympande ekonomi. Och mot den bakgrunden då, så vad händer om löneökningstakten blir för hög? Alltså hur påverkas svensk ekonomi i stort? Det är ju ganska enkelt att
försöka föreställa sig hur enskilda företag påverkas. Men hur påverkas ekonomin om löneökningstakten blir för hög? Vem vill svara? Carl? Nej, men alltså, ja, det har ju Kerstin och Mats redan gått in på. Men om svenska löneökningstakten fortsätter att gå före resten av världen så, och samtidigt som svenska kronor nu stärks, ja, då har vi problem med vår svenska konkurrenskraft. Kostnadstrycket i Sverige kommer bli för högt. Det kommer att drabba investeringar, det kommer att drabba sysselsättningstillfällen. Och ja, vi är alla förlorare på det om det blir verklighet. Utan här handlar det om att besinna sig och fundera på vad befinner vi oss i för konjunkturfas och agera därefter. Mm. Alltså för att skapa långsiktighet och förutsägbarhet för era branscher och medlemmar, vad skulle ni säga är viktigast i det här läget? Mats? Ja, som sagt, det varierar ju mellan olika delar av industrin förstås. Men den kapitalintensiva, kapitaltunga teknikindustrin, där är det ju kostnadsutvecklingen som är väldigt, väldigt avgörande. Och därför så måste vi ha, och vad vi tål, det går inte att tala i absoluta tal. Eftersom det är konkurrenskraft så måste vi jämföra med vår omvärld. Och då vet vi att det är förmodligen mycket måttliga kostnadsökningar i stora delar av i våra konkurrentländer. Det är det vi ska förhålla oss till. Så vi får inte prisa ut oss som vi gjorde efter finanskrisen när det försvann 80 000 industrijobb. Inte bara för att vi hade höga löneökningar, men det bidrog definitivt. Vi hade mycket högre kostnadsutveckling jämfört med många av våra konkurrentländer. Så i det korta perspektivet så får vi absolut inte prisa ut oss. Det skulle jag säga är det viktigaste. Mm. Och slutligen då, ni manar till stor försiktighet om jag ska tolka er rätt här. Hur ser det ut från den part som kommer sitta på andra sidan förhandlingsbordet? Hur upplever ni tonen och förståelsen för det läge som Sveriges ekonomi befinner sig i? Kerstin? Ja, nu är jag ju inte på förhandlarsidan, tack och lov. Men det är klart att de uttalanden som är ju inte riktigt, tyder inte riktigt på att man ser allvaret i den kris vi befinner oss i och ser de risker som finns framöver. Och det är viktigt att ha en förståelse att man måste ha en motståndskraft. Nu har vi ändå målat upp en bild där vi befinner oss i en djup lågkonjunktur, men vi ändå tror på en viss tillväxt framöver. Och hela den där prognosen och synen bygger ju på att det inte blir några jättestora andra vågor som kommer och nedstängningar framöver. Det bygger på antaganden att ändå det blir en fortsatt återhämtning framöver, fast långsamt. Och den bilden finns ju enormare. Jag tror man kan lägga till också att nu ser ju inte världen likadan ut när vi är ute ur krisen. En väldigt viktig faktor är ju att tillväxten i Kina har alltså inte droppat i år, utan de räknar med att ha en tillväxt på några procent i år och kanske 8-9% nästa år. Det här betyder att den asiatiska delen av världsekonomin tar ett stort steg framåt. Samtidigt så rör sig kineserna nu väldigt snabbt uppåt strategiskt i värdekedjan. Och då har de både fördelen av en välutbildad befolkning, en större hemmamarknad till att börja med. Så att ovanpå det sker de här stora strukturskifterna som vi talade om inledningsvis. Så att svensk industri ska ju så att säga vinna morgondagen i en annan värld än vad de hade före krisen. Och det här gör ju att vill man liksom ta det säkra före det osäkra, ja, då bör man nog nu fästa väldigt stor vikt vid att det finns förutsättningar för jobb och investeringar också i Sverige. Vi har ju hela tendensen också mot robotisering och ökade kapitalinvesteringar för att minska sysselsättningen. Och det tror jag tyvärr är en tendens som kommer förstärkas framåt. Mm. Tycker jag var en väldigt bra sammanfattning av planen framåt det här. Tack till panelen och tack till er som har lyssnat på det här webbinariet där vi har pratat om avtalsrörelsen i ljuset av en ekonomisk verklighet och som arrangerades av industriarbetsgivarna Ikem, Teknikföretagen, Livsmedelsföretagen och Rud Pedersen Public Affairs. Jag heter Nisha Besara. Tack för att ni har lyssnat. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack.